Wow. Vad händer i dagens lucka? I dagens lucka så har vi något väldigt särskilt, en lite unik lucka tillsammans med Cooler Master. De har nämligen skickat hit sina begränsade Street Fighter-utgåvor av olika komponenter, och det har vi gjort till 4 olika vinstpaket som ni kan vinna idag. Och nere via länken kan ni både tävla och se vad de olika paketen då innehåller. Och det här är helt enkelt bara superhärliga nördgrejer för dig som gillar Street Fighter eller bara gillar snygga komponenter, där vi då både har chassin med väldigt läcker utsmyckning här och tematiska då komponenter. Så vi ser här på All-in-One-kylaren exempelvis att ja, själva pumphuvudet har motiv, och samma då även på tornkylarna och på nätaggregatet. Så ja, det är inte så mycket mer att säga än att det här är riktigt coola begränsade utgåvor som du definitivt inte vill missa att tävla om. Så hoppa ner och delta i tävlingen och spana in dagens erbjudande i dagens lucka då. Och så ses vi igen imorgon. Jag är så avis. Ja, ja, Annika. Jag vill ha den. Hon kommer stjäla någon, jag vet det. Jag kommer stjäla den. Ja. Den här. Ser ut som jag.